Säkerheten är väldigt viktig för att skapa en bra arbetsmiljö. Men vad bör du tänka på för att jobba mer säkert? Vi ska träffa Joakim Pettersson. Han är platschef på Credentia som har drygt 150 anställda och många underleverantörer i sina projekt. Men har ni något uttalat säkerhetstänk? Alltså är det någonting i er filosofi eller som ni ska följa hela tiden? Så? Ja, det är ju. Det är hålla rent och snyggt och så hålla en röd tråd genom hela bygget och jobba mycket med arbetsberedningar och för att minimera olyckor. Ja, just det. Hålla rent och snyggt, vad kan du utveckla det lite? Vad menar du med det? Jobbar man inomhus till exempel, eller var man än jobbar så ska alla grejer man jobbar med ska tas undan under arbetsmomentets gång. Man kastar i rätt sortering, ja. Som att det står i skiten och jobbar egentligen. Så att det gäller både ut och inne. Ja. Det är ganska rent på golvet då. Det är det du menar. Ja, det är en liten sladd där, men den ska du väl klara och inte ramla på. Precis. Det där är ju snyggt. Då måste man lägga tid på att göra så här fint också. Ja, där har man lagt lite tid. Ja, så är det. Men det är ju värt. Det är ju så snubbla på, på små bitar. Det här med arbetsberedning då, som du nuddade vid lite förut. Berätta hur ni tänker där, liksom säkerhetsaspekten i det. Säkerhetsaspekten är det då. Vi börjar i grupp, utser vilka som ska utföra ett moment då. Och då sitter man i grupp, börjar inne, går igenom alla risker. Hur ska momentet utföras? Vad behöver vi för verktyg, material? Och sen gör man efter det tanken. Så att man håller alltid en arbetsberedning 1-2 veckor innan själva momentet utförs. Mm. Så att vi ska kunna förbereda allt som krävs för att... Så alla vet vad som gäller, liksom, vad ska vi göra, vad är riskerna, hur bygger vi runt dem? Exakt. Sparar ni tid också eller är det bara... Vi sparar liksom både tid och säkerhet. Ja. Ni har ju många underleverantörer, är de lika säkerhetsmedvetna som ni är? Eller? Ja, vi ställer krav på det vid upphandling att de ska hålla en viss nivå då, enligt våra regler. Ja. Och de ska ju följas då och... Det har ni koll på hela tiden? Ja. Vi har löpande kontroller på det, plus att de är medvetna om vad som gäller helt enkelt, så det följs. När det gäller då att skapa en säker arbetsmiljö, hur ser samarbetet ut med Beijer? Vad får ni ut där? Ja, de förser oss med säkerhetsprodukter, såsom hjälm, västar, skor och hela linan igenom säkerhet egentligen.